fisket sen då? Hur länge kommer ni sitta? Jag vet inte, det blir säkert en lång diskussion idag kring fisket och möjligen beslut först imorgon. Hur ser du på de kvoter som ligger? Ja, Sveriges position är ju att vi tar utgångspunkten är ju kommissionens förslag. Sen vet vi att det kommer att bli kompromisser, det blir det alltid. Men det gäller också att se till att den kompromissen blir så bra som möjligt, att man också har en tydlig riktning mot den gemensamma fiskeripolitikens mål och inriktning. Den ska man aldrig släppa ifrån.